Det var en kväll i maj för 2 år sedan som Jonathan Hermansson i Helsingborg omkom i en trafikolycka när han körde en elsparkcykel, en Voi. I korsningen Drottninggatan-Tågagatan blev han påkörd av en bil. Han fick så pass allvarliga skador att han avled. Jonathans föräldrar Ann-Katrin och Stefan Hermansson klarar än idag knappt av att se alla de elsparkcyklar som dagligen rullar på Helsingborgs gator. Det här inträffar ju bara ett par dagar efter sen Voi hade introducerat de här elsparkcyklarna i Helsingborg. Så det var ju kul och spännande. 30 maj 2019. Ja, kul och spännande. Och själva elsparkcykeln var så illa skadad så den kunde man inte undersöka. Och det är också någonting som är mycket beklagligt. För att i början när Voi började hyra ut så har vi hört att det var väldigt, väldigt stor variation på hur de här elsparkcyklarna betedde sig. Mm. Somliga gick dubbelt så fort som någon annan. Somliga hade ju just inga bromsar alls överhuvudtaget. Va? Och vad vi förstår så var många av de här var väl begagnade när man började hyra ut dem. Och varierande kvalitet på. Alltså. Men det gick aldrig att testa den här cykeln som han åkte på. Bara skrot. Ja. Så ni fick egentligen inga svar, några frågor efter olyckan? Nej. Men sen också så, det här företaget var ju, de fakturerade er son efter att han hade dött i den här olyckan. Ja, jo. Ja. Trots att de visste att han avled i... Ja, alltså de debiterade honom. Vilket betyder att det är då de gör köpet så att säga. Det är inte så att transaktionen händer utan debiteringen skedde dagen efter dödsolyckan. Vad vi tycker om det tror jag inte vi behöver berätta. Nej. Men och var ju då sen i sin tur då efter olyckan. Det var ju ganska omskriven den här olyckan. Mycket inslag både på nyheter på tv och i tidningar och media. Ja. Och flera gånger så hade Voi uttalat som att de har varit i kontakt med oss. Och, i pressen alltså? Ja. Och det är en ren lögn. De uttalade sig i pressen, ja. Men de har aldrig någonsin. Nej. Vi startade ju också en minnesfond i Jonathans namn. Jag skrev lite grann om den till dig där. Och de fick ju en fråga. Och ja, de svarade inte helt enkelt. Mm. Och berättade bakgrunden och syftet med den fonden. Och att de var intresserade. Men de bemödade sig inte ens med att svara. Nej. Men det som jag sa, jag har ju förklarat hur vi ser på det, vårat syfte med det här. Det som jag sa, kan vi få bara en enda människa och avstå från att hyra en sån här en enda gång, så är det värt det. Ja, låt bli. Ja. Låt bli. Ja. Mm.